i slutändan så vill jag erbjuda mina kunder något spännande. Så att jag får ju liksom, jag vill köpa liksom, jag vill plocka russin ur kakan. Välkommen till Kaffe Sverige, Anders. Tjena, tack så mycket för inbjudan. Ja, hur är läget? Det är bra. Sitter här och tittar på mina lådor i bakgrunden och tänker att jag skulle ha maskerat bort dem, men too late. Ja, det kan man alltid ordna i the backend, tänkte jag. Nej, exakt. Det gör det hela lite mera verkligt och så. Yes. Jag har förstått att du sitter och dricker lite kaffe. Ja, jag har en trevlig kopp här. Jag brukar egentligen gilla att dricka i glas, men här hemma blev det en kopp. Jag dricker ett kaffe från Manhattan Coffee Roasters, som är just nu ett av mina favoritrosterier. De ligger i Nederländerna och drivs av två, eller ja, det är väl flera, men framförallt två då som äger det. Två eldsjälar från specialkaffescenen. Och det här kaffet kommer från Colombia. Diego Bermudez är avsändaren och det är en Castillo Thermal Shock, anaerobisk. Den ligger helt i tiden helt enkelt. Och jag får säga det att ju mer utflippat det blir, desto roligare är det, tycker jag. Ja, så är det. Jag roar mig med att dricka ett kaffe ifrån Bean Out Coffee här igen. Och det är där ser vi det lite bättre, tror jag. En Uraga från Guyi. Väldigt trevlig kopp med lite blåbär, stenfrukt och sen är det lite vinöst också. Och jag är ju lite svag för de vinösa kaffena, måste jag säga. Tumme upp på det. Vinöst och blåbär, det räcker för mig. Ja, det är alltid trevligt här att sitta och dricka en kopp kaffe. Men Anders, jag tänkte att vi skulle ta allting från början. Vem är Anders Arrhenius? Ja, jag är en medelålders man, får man säga det. Det är sanningen. Som halkade in i kaffevärlden på bananskal, som så många andra. Jag var trött på att vara anställd helt enkelt och ville göra min egen grej. Så jag var inne på att starta ett glutenfritt café. Och för att göra en lång historia kort, för det handlar om kaffe det här, så blev inte den idén så som det var tänkt. Jag fick avslag på min affärsidé från den ordföranden i föreningen där jag sökte komma in. Sagt och gjort, jag kavlade upp ärmarna och tog nya tag och hittade då i saluhallen i Uppsala en verksamhet som var till salu. Och hon som drev det var bekant till mig, så jag sa att nej men du, nu får det räcka. Jag köper det här av dig. För jag visste att hon var less och var på väg bort. Så blev det. Och där och då kunde jag ingenting om kaffe. Absolut ingenting. Och hon var ju ansedd som kanske stans bästa barista där och då. Så jag kände att ska jag göra det här nu på riktigt, då krävs det ju att jag verkligen tar in all den kunskap som hon besitter och bygger vidare på det. Annars kan jag lika gärna låta bli, tänkte jag. Och på den vägen är det. Ja, vi kommer ju alla in i kaffet på lite olika sätt, tänker jag. Du driver ju Arrhenius Company nu och ni har ju flyttat ifrån saluhallen och ligger i en egen lokal. Berätta mer om kaffebaren. 2014 startade vi i saluhallen och det var ju lite på dekis, så var det bara. Jag insåg inte hur mycket på dekis det var. Men efter 3,5 år blev vi uppsagda och då var ju hallen nästan tömd på affärsidkare. Så att det var tufft ekonomiskt, men samtidigt var det ju liksom enda vägen ut. Så att det var sadla om, hitta en ny lokal och det var kniv mot strupen. Jag var flera gånger inne på att lägga av. Men så var det en tjej på Drottninggatan i Uppsala som var med och drev en verksamhet som heter 3 generationer, som på den tiden låg tvärs över gatan från där jag nu befinner mig. Och hon kilade in där hos mig och sa att jag har en perfekt lokal för dig, den är till salu, kom och kolla.
Och en vecka senare hade vi skrivit kontrakt och flytten gick. Så 2017 där på våren då flyttade vi in på Drottninggatan. Och det är verkligen en kaffebar. Ett litet hål i väggen. Det är 17 kvadrat på överplan. Och sen lite mer tilltagen källare där man kan preppa mackor eller baka, sköta ekonomin, ha lager. De här 17 kvadraten är, vad ska man säga om dem? Det är trångt, men finns det hjärterum, finns det stjärterum. Så vi brukar klämma in som mest 10 pers på de här 17 kvadraten. Ja, men alltså det är ju lite som kaffebarer är mycket nu för tiden. Det är ju inte så stora kaféer, utan det är ju mer lite mindre lokaler där man har sin bardisk och sen väldigt mycket barstolar i alla fall. Men vi går tillbaka lite. När du öppnade upp allting eller när du tog över i saluhallen, vilket var det bästa rådet du fick då? Jag vet inte hur många råd jag fick egentligen, utan jag slängde väl i mig själv i djupa ändan. Jag hade aldrig varit företagare innan. Så jag var ju livrädd för det här med ekonomi. Liksom. Den biten kunde jag ju ingenting om. Men jag kände att nu var det bara att köra, bära eller brista. Så alltså de råd jag fick, det var väl egentligen då från Kristina då, hon som drev innan. Det var ju, hur gör du bra kaffe? Hon visade mig och sen handlade det ju om att bemöta kunder och så. Det kunde jag ju se hur hon gjorde. Men i slutändan så är man ju ändå sig själv och utvecklar sin egen stil. Ja, verkligen. Det handlar ju verkligen om att ha sin egna stil. Du har ju din egna stil när det kommer till hur du tänker när du köper in kaffe och så. Du jobbar ju med väldigt mycket olika rosterier. Kan du berätta lite om hur du tänker när du köper in kaffe till din bar? För det första, jag vill ju att alla ska känna sig välkomna. Så att jag vet att väldigt många, internationellt många specialkaffe place är ju väldigt, väldigt strikta med vad de erbjuder. Och de har, antingen så rostar de själva och då är det väldigt nischat åt ett håll. Och så är det mer eller mindre like it or leave it. Liksom. Ja, gillar du inte, där är dörren. Och den filosofin vill inte jag ha och har inte heller råd att ha. Men det är inte den jag vill vara helt enkelt. Så att oavsett vad jag tycker om så ska alla som tittar in ska liksom hitta någonting som passar dem. Så därför har vi allt från ljusaste ljus till mörkaste, typ mörkaste mörkt. Medel utan robusta. Single origin, single variety eller blends. Det är helt egalt. Jag vet vad jag gillar, kunderna får välja själva. Men mycket för egen del, men också för att jag har märkt att det drar ju mer folk, så väljer jag ju att rotera sortimentet ganska friskt. Och över tid, de senaste 2-3 åren, har det liksom gradvis blivit mer och mer europeiska rosterier som har dykt upp på hyllan. Från att tidigare bara har varit svenska rosterier så är det nu, inte hälften, men nästan hälften internationella eller europeiska rosterier. Hur tänker du då när du väljer ut rosterierna? För det är ju, jag minns ju från den kaffebaren jag hade, det också roterade väldigt mycket. Lite inspirerad utav dig och även Bönan och Mustaschen som jobbar väldigt mycket med olika rosterier. Men också för att kunderna hade en rätt stor efterfrågan på det. Så hur tänker du när du just väljer dem? Alltså när du ska ha ett nytt kafferosteri inne, hur väljer du ut det? Ja, alltså beroende på vilken del av landet eller världen det kommer från så ställer jag olika krav. Jag har ju till exempel italiensk kaffe som är mer standard. Och det erbjuder jag för att jag har en publik för det. Där har vi då klassiska 30-70 blends och 50-50 blends och 80 robusta. Så väldigt mörkt och kraftigt och liksom rivigt Formel 1-kaffe. Ja, men det smakar ju liksom bränt gummi och du vet. Ja, jag är med. Gummibeskrivelsen är ju riktigt bra när det handlar om robusta kaffe, tänker jag. Tennsoldatsformar, alltså när man var barn, de som är yngre har ingen aning om vad man pratar om, men Fredrik, du har säkert också lekt med tennsoldatsformar som barn. Och när man hällde tenn i den där gummiformen, så den lukten,
Ja. Det är robusta för mig. Ja, Det alltså, och askfat, cigaretter liksom ungefär. Nu ska vi se, hur var frågan från början så att jag kan... Jo, hur du tänkte när du väljer ut vilka rosterier du arbetar med. Just det. Nej, men om vi tar då det som jag köper från Europa då till exempel. Jag ska se om jag kan komma ihåg. Jag handlar mycket från Belgien och Nederländerna och från Slovakien och nu senast från Tjeckien. Och jag har även beställt från Italien från Gardelli Coffee. Det var bra, men där och då var det lite för överprisat och det har ju inte direkt rört sig åt rätt håll. Så att det blev en gång. Och då är det ju nästan övervägande. Det är liksom ljusrostat. Ibland erbjuder de ju någon espressoblend eller någon liksom modern espresso som kanske är mellanrostad. Men sällan eller aldrig så är det ju mörkare än mellanrost då. Det som kommer. Utan det är ljust eller mellanljust som det som beställs. Och ursprung, jag gillar ju att ha en mix liksom, så att de rosterier som erbjuder så många olika ursprung som möjligt, de ökar sin chans att få en beställning av mig. Så att lite Afrika, lite Latinamerika och möjligtvis någonting från Indonesien, men primärt, jag gillar ju afrikansk kaffe, men de senaste 2 åren här med intåget av ska vi säga, bärtorkat och anaerobt från fler och fler länder i Latinamerika så har ju många länder liksom klättrat upp och tangerar de bästa kaffena från Etiopien och Kenya och så, tycker jag. Ja, det är ju en väldigt spännande resa som kaffena har gjort. Jag vet att du pratar ju väldigt mycket om att du tycker om de här experimentella processerna som pågår just nu i världen. Vi ska faktiskt prata om lite annat än kaffe, för att jag vet ju om att du inte bara har kaffe i baren. Du säljer lite andra grejer också. Berätta. Ja, vi har 5 ben att stå på och kaffe är ju den största. Både att sälja bönor och servera kaffe. Men sen så säljer vi ju te, lösvikt. Så där har vi många leverantörer. Vi säljer Kusmi-te, som ju från början var ryskt. Tack och lov inte längre. Och så har vi Johan Nyströms teer. Vi har te från Pecco, som är en liten svensk importör som har superbra teer. Ekologiskt certifierade och toppkvalitet. Så har vi valt att samarbeta med Grans som ligger nere i Skåne. Och de har också lite trevliga blandningar och singlar som vi tycker om. Och utöver det så är det choklad. Praliner från Labis i Hedemora. Chokladkakor från Storm och Bille i Göteborg. Salmia Cola. Den kommer också från Göteborg nu. Men från början, hon som tillverkar den är från Uppsala. Sen har vi kryddor. Det är lite på dekis. Men jag hoppas kunna dra igång det igen. Under sommaren har jag sålt ut det liksom. Vad har jag missat nu då? Jo, lakrits. Ja, så har jag Salmia Cola i och för sig. Men så det är liksom lakrits, choklad, kryddor, te och kaffe. Och så kaffeprylar förstås. Ja, det måste man ju ha med sig. Tänker du då att det är en stor poäng på att det ska vara hantverksmässigt allting som du har? Ja, alltså... Som konsument ska du kunna komma in hos oss och mer eller mindre välja vad som helst och veta att du får toppkvalitet. Sen är ju olika märken lite större än andra och en del är väldigt små nischade. Men kvalitetsstämpeln ska liksom ska finnas där. Jag föredrar ju själv att handla med små aktörer. Så är det ju. Men man kanske inte kan säga att Kusmi är en liten aktör och Johan Nyström är ju inte en liten aktör. Men de var ju trots allt, de var ju liksom med när det startade och de har ju varit oerhört viktiga för specialkaffets utveckling i Sverige. Nu får de kanske, vad ska jag säga, väldigt mycket negativt från många håll senaste tiden. De är lite tråkiga, men samtidigt när de vill så kan de prestera skitbra kaffe. De har ju kontakterna, de har ju många bra projekt som är viktiga för bönderna i kaffeodlande länder. Ja, jag tänker också, det finns ju några lokala rosterier där i Uppsala också, bland annat Broker, Uppsala kafferosteri. Har de en ständig plats inne hos dig i kaffebaren eller jobbar du med olika där också? Båda två finns på hyllan. Nästan alltid. Ibland så händer det ju kanske över sommaren eller när det säljs slut fort att det ser lite kallt ut. Men som ett exempel nu när jag gick från butiken så hade jag väl i alla fall 5-6 sorter från båda rosterierna.
Och det som är bra med att det är just Broker och Uppsala Kafferosteri, att de är ganska långt ifrån varandra. Medan Broker ligger liksom mer där specialkaffe brukar ligga, mellan ljust skulle jag säga. Så är ju Uppsala Kafferosteri, det är ju mer en flört med Italien. Så att det är för de som gillar lite mörkare smaker. Ja, precis. Det är ju verkligen en flört med det mörka. Jag vet nu försvann namnet ur huvudet på mig, men han var nere hos mig i Kristianstad och så pratade vi om att han körde mörkrostat specialkaffe och lite bakgrund till varför. Så det är ju ett intressant koncept tänker jag, speciellt i Sverige där vi har väldigt mycket, nästan extremt ljusrostat specialkaffe. Ja, det är ju inte för alla. Det är bara att inse att det spelar ingen roll hur gott jag pratar om det kaffe som jag tycker är godast. För att min smakupplevelse är ju unik. Precis som din, Fredrik, och alla kunder. Så att om jag säger att det här är det bästa, det smakar underbart. Och så förklarar jag varför det är gott. Så bra jag bara kan. Och så dricker de det och så bara, nej, det här går inte. Alltså jag kan aldrig liksom förändra den åsikten. Sen vet jag ju en del kunder med tiden från att det kanske kommit och i början druckit en liten dubbel espresso eller starkaste sort. Så sitter någon bredvid någon stammis och han eller hon sitter och dricker något riktigt ljust i vinglas liksom. Bara, vad fan är det här? Det ser konstigt ut. Ja, men det är klart du får smaka för att alla är frikostiga liksom, så att det blir ut friskt i kaffebaren. Och då, en del konverterar och så sitter de där någon månad senare och dricker också bara ljusrostat. Medan andra, de testar ett par, 3 gånger och bara, nej, det smakar blask. Det funkar inte helt enkelt. Lite så. Nej, vi har ju olika ingångar. Jag minns jag hade en stammis som han hade druckit kaffe 3-4 gånger och han tyckte verkligen inte alls om kaffe. Sen så kom han till mig och efter det besöket första gången så var han och hans partner. De kom 3-4 gånger i veckan. Så det är ju verkligen olika vad man gillar och hur man tar sig an kaffet efter det sen. Det viktiga är väl att man dricker, tänker jag, kaffe av hög kvalitet och att man gör medvetna val. För att det går ju så att man inte stödjer det här mera massproducerade som faktiskt inte är bra råvaror, där bönderna inte får bra pengar för det, där miljön tar väldigt mycket stryk någonstans. Ja, precis. Alltså, argumentationen, varför ska man betala mer? Om man nu har mörkrostat så det blir lite mindre skillnad i smak mot det konventionella, så vet man ju att man trots allt det gör lite skillnad för bönderna och det används betydligt mindre mängd bekämpningsmedel i specialkaffevärlden. Jag menar, ur alla hänseenden, förutom för den egna plånboken, så är det ju bättre. Ja, verkligen. Men Anders, hur skulle du vilja säga att Uppsala är som kaffestad överlag? Ja, vad ska man säga om Uppsala? Det är ju en studentstad. Väldigt många studenter per totalt antal invånare. Och det finns säkert många som skulle tycka det var jättekul med specialkaffe, men det är ju ingen billig hobby. Och studenter har ju inte ekonomin. Så att jag ska säga många kunder är akademiker. Somliga jobbar ju som lektorer eller professorer och så vidare. Eller på olika institutioner då. Men studenterna i sig, visst har vi studenter som kommer, framförallt från de institutioner som ligger nära. Men det är ju lite knepigt att dra in dem för att går de på en nation i Uppsala så kostar väl en kaffe 10 spänn. Det var någon som sa här, en av mina stammisar som sa att det dyraste nationskaffet i Uppsala, det kostar 15 kronor. Och det är ju ganska svårt att toppa det om man ska överleva som business. Ja, så är det ju verkligen. Det kostar en hel del kronor. Och du och jag, vi har ju pratat lite tidigare om hur viktigt det är som en liten företagare att faktiskt kunna ha marginaler så att man kan överleva. Så att det är väldigt svårt i många anseenden där större kedjor som köper in större mängd produkter kan hålla lägre priser också.
Och jag vet att du försöker få det, alltså hållbarhetstänket att gå igenom hela kedjan i din kaffebar också och synas. Kan du förklara lite mer kring hur du tänker? Ja, alltså som sagt, prissättning, om det är det du syftar på så jag kör ju inga lockpriser. Jag menar, springer man på ICA eller någon av de stora jättarna, så är det klart att kaffe har ju varit en lockprisvara i många decennier som helst. Liksom. Och nu börjar kaffet bli dyrt även där. Folk knådar som tusan, och då är det ändå fortfarande många hundralappar billigare per kilo än hos mig. Eller andra specialkaffeställen. Sen vet jag ju, särskilt om man kollar på nätet där man konkurrerar med andra medel än det vi kan erbjuda, så finns det ju alltid lite lockpriser på webbshopparna. Men jag försöker inte stirra på det, för jag kan liksom inte... Jag måste tänka på vad varje enskild produkt har kostat att köpa in och vad jag behöver sälja den för att den ska vara värd att ha på hyllan. Och så sätter jag liksom en så jämn marginal som jag bara kan. Och detsamma gäller ju serveringen också. Så att det ska slå jämnt över alla produkter. Och det handlar bara om en enda sak. Det är att veta att i slutet på året, när man har jobbat hårt och slitit för att ge god service och erbjuda en bra produkt, så ska man inte ha gått back fast man har sålt bra. Och jag har ju gjort det i början. Det var tuffa år alltså. Ja, jag har på i 8 år. De första 5 gick jag ju lite back, fast jag tyckte att jag höll i slantarna och gjorde så mycket jag kunde. Så att det är en tuff resa. Och de som tycker att det är dyrt hos oss, jag förstår att många tycker det är inga billiga varor jag säljer. Vi erbjuder ju premiumprodukter liksom. Så att, men för de som förstår vad det handlar om och som uppskattar det, så finns det ett värde i det vi erbjuder. Och ska vi fortsätta göra det, så då måste man sätta skäliga priser. Kort och gott. Jag håller med. Jag vet att jag har gjort jämförelser med när man har något så här, en bättre geisha eller något sånt som kommer i 100 grams påsarna som kanske kostar en 250-300 kronor. Det har gjort liknelsen till en flaska vin där folk väldigt lätt, eller många väldigt enkelt kan köpa en flaska vin för alltså 300 spänn. Det är 5 glas, medan du får ut 7 koppar utav en påse kaffe. Ja, visst. Och man kan ju även tänka så här att gå ut på krogen. Nu tar jag tar ganska mycket för när jag serverar geisha i kaffebaren. Men återigen, gå ut på krogen och ta en öl. Jag har en jättetrevlig ölbar på gatan, inte så långt bort. Men där ligger de ju runt en 100 liksom för ett litet glas öl. Antingen så kan man dricka det, eller man kan dricka ett jättebra kaffe. Och nu tar vi 95 spänn för en geisha, vanligtvis. Men vi gör det med så bra hantverk som vi kan. Och vi har kunnandet. Vi kan erbjuda expertis till den som dricker. Så jämförelsen jag tycker det är ganska enkelt. Tycker man om vin, tycker man om kaffe. Jag vet inte varför det skulle vara mer värt att bli full. För mig, jag mäter ju saker om det är prisvärt eller inte. Det spelar ingen roll om jag går ut på en restaurang eller om jag liksom sitter i en kaffebar och dricker kaffe. Utan det handlar ju om, är det värt det priset som jag har betalat i slutändan? Och mycket är ju den totala upplevelsen för mig. Ja visst. Och det tror jag, vi får ju mycket gratis av att våran miljö bjuder in till goda samtal. Så att, alltså dagligdags så har vi nya kunder, särskilt när det kommer turister eller nytillkomna studenter eller så, som sitter och fikar för sig själva, och sen så blir de liksom inslängda i något samtal bara med någon bordsgranne. Och så sitter de där i 2 timmar och bara chattar om vad som helst. Och om det inte förhöjer upplevelsen, så vet jag inte vad som gör det. Så det ger ju jättemycket, såklart. Att man får en god stämning och kan prata med oss, men inte bara med oss utan även andra besökare. Ja, jag tänker det är så viktigt det här. Jag brukar säga att man vill ha känslan av tv-serien Skål eller Cheers, för er som kommer ihåg den. Där liksom man kommer in och alla kan ens namn. Jag har dragit den parallellen till Cheers många gånger. Jag vet inte, jag är inte så lik Ted Danson, men men det är precis så det ska vara. Precis så. Verkligen.
Vilket råd skulle du vilja ge till någon som vill ta sig in i kaffebranschen, precis som du gjorde? Oj. Ja, alltså det beror på vad man vill få ut av det. Om man tänker att man ska bli rik så tänker jag att man ska skola om sig och göra något annat. Om man tycker att kaffe är bland det roligaste som finns och man vill lära sig mer, så ja, antingen så kan man väl försöka få anställning på något av de kaffebarer eller rosterier som är lite mer namnkunniga och kanske få prova på lite olika roller, rosta kaffe, vara med och koppa, ansvara för själva kaffebaren. Kan ju vara ett sätt att ta sig framåt liksom. Men alltså, ja, det är få förunnat att göra någon stor karriär inom kaffebranschen. Så sagt, första frågan blir, vill man driva själv eller vill man bara jobba med kaffe? Vill man driva själv, ja då bör man ha pengar i ryggen. Jag gick in med ett arv från min mamma. Hade jag inte haft det så hade jag inte blivit företagare. Det är så enkelt. Det underlättar ju i, alltså inte bara specialkaffebranschen, men oavsett att det tar ju några år innan man lyckas bygga en omsättning som är bra nog för att kunna ta ut lön, tänker jag. Sen har vi haft några tuffa år med pandemin också i hela branschen. Eller oavsett bransch egentligen. Ja, oerhört många har ju slagits ut och folk har ju frågat oroligt där. Alltså, jag gick in i väggen 2019, eller vad var det? Nej, 2020, när pandemin slog till. Så slog det till för mig också. Så att där någon gång i maj, juni blev jag sjukskriven på heltid faktiskt. Och det var just för att jag hade hållit på så många år och kämpat för att få bärighet. Och så började det liksom där, 2019 så hade jag ett bra år. Det pekade uppåt. Jag jobbade mycket, men ekonomin såg äntligen ljus ut. Den såg svart och inte röd ut. Och så kom det där. Och det bara tog stopp helt enkelt. Men som sagt, ska man in i kaffebranschen och vill göra det bra, så ja, man behöver ha en jäkligt bra affärsplan och man behöver veta hur man ska finansiera om man nu vill göra det själv. Antingen ska man ha resurserna, ekonomin från början, eller om man nu ska belåna sig, så ja, hur mycket vill man riska helt enkelt? Det finns en viss risk. Men det är jävligt roligt. Jag har ju som sagt första 5 åren jobbat för inga pengar alls och levt bara på pepp från kunderna egentligen. Det är inte alla som kan ha möjlighet att göra det. Vi fick gå på en lön, min för detta frus lön under de här åren. Jag kan väl tacka henne för mycket att jag ändå tog mig igenom det. Jag hjälpte henne när hon pluggade och sen hjälpte hon mig när jag ville starta företag. Så lite så. Jo, Anders, du släppte ju där mitt i de snabba frågorna att du höll på att planera för att skriva en bok om kaffe. Det måste du berätta mer om. Det känns som jag har ett scope här i Kaffe med Fredrik. Ja, vi har ju vår egen hovfotograf. Han heter Finn Kalander. Han är pensionär och han har en väldigt trevlig Leica-kamera som är digital men som bara fotar i svartvitt. Och med den och ibland med andra kameror så har han hängt i kaffebaren, jag tror det är sedan 2018, och jag har flera 100 bilder som han har tagit på mig och mina kollegor och kunder och ögonblicksbilder som är helt icke iscensatta. Det är bara där och då liksom. Och jag vet inte om han hade någon tanke redan från början, men efter ett tag så började vi prata helt enkelt om det här. Och han har gjort fotoböcker förut. Och det ska bli helt enkelt en coffee table-bok om en kaffebar. Min kaffebar. Till en början, vi har haft lite olika idéer. Ska man crowdfunda den här eller hur ska vi göra? Men vi börjar, som det ser ut nu med dollarpriser och euron också jättehög och inflation generellt, så är det jättedyrt att göra en bok. Och det finns ju ingen jätteupplaga vi kan trycka liksom, för att i bästa fall får vi sälja 20 böcker. Så vi ska trycka en bok och den ska vi ha i kaffebaren. Eller kan vi kanske trycka 2 så vi har varsin. Och sen så får folk titta i den här lite grann och visa sitt intresse. Och sen tar vi helt enkelt upp intresseförfrågan och väntar in ett läge där vi kan beställa hem till så bra pris som möjligt. Det är planen. Bilder från kaffebaren och lite text av mig och kanske också av min kollega Kalle som ju senaste åren när jag har varit borta mycket har fått
dra ett stort lass. Ja, precis. Det är ju inte bara du. Det är ju Kalle också som är en riktig profil i kaffebaren. Det får vi inte glömma. Och ge honom cred för allt arbete han gör. Man ska inte ta all cred själv. Kalle gör ju en jätteviktig grej förutom att göra gott kaffe och liksom köta med kunderna och vara liksom den här min stand-in när jag inte är där eller när jag gör annat. Och, det att han också bakar ju fantastiska bakverk. Jag tål inte gluten, det gör inte han heller. Det var liksom bara en grej som föll på plats när han kom och började jobba för mig. Och så han bakar bara glutenfritt och en del av de här bakverken är så populära så att vi tänkte väl att vi skulle också kunna släppa några recept i den här boken där han kanske kan få berätta lite grann om sin filosofi när han bakar. För han gör ingenting, han följer liksom aldrig recepten till punkt och pricka utan han har ett recept och sen vill han göra det till sitt. Jag gillar det. Han tweakar det. Ja, jag tänkte att vi skulle gå in och bli lite kanske djupare när det kommer till just vår del av kaffevärlden som är specialkaffedelen. Hur tror du att vi kan få specialkaffet att ta mycket större plats i Sverige än vad det gör idag? Ja, alltså det krävs ju ringar på vattnet. Jag lägger ju inga pengar på reklam till exempel. Men nu när vi har hållit på i 8 år drygt så finns ju ringarna på vattnet där. Det är ju stamkunder som när de pratar med någon så här, man ska dricka kaffe någonstans. Då får de ju höra. Du ska gå till Arrhenius. Och så att dagligdags så kommer det ju folk och säger, ja men jag fick tips om att komma hit att det skulle vara bästa kaffet. Och jag tänker att det behöver finnas fler ställen som jobbar som vi gör. Och det gör ju, det finns fler ställen, men ännu fler i hela Sverige. För att vi är för små för att liksom få tillräckligt stor effekt för att det ska liksom bli så många ringar på vattnet helt enkelt. Så att det krävs ju det krävs att fler vågar satsa på specialkaffe och vågar sprida evangeliet av ljusrostat kaffe för svenska folket. För det finns ju många som skulle uppskatta det som inte har någon aning om att det existerar. Så är det ju. Ja, så är det ju verkligen. När man pratar med nya människor så är det ju få som... Alltså kaffesmak är ju vad vi får i det massproducerade kaffet på något sätt. Och det är ju lite orättvist att bara ge kaffet en smak när det har över 800 smaker och aromer liksom. Ja, jag försöker alltid dra paralleller till att folk nördar i vin och går på vinprovningar. Men sen så när du dricker kaffe så är det som sagt Suegas eller Gevalia eller Löfbergs eller Nespresso-poddar liksom. Det finns liksom ingen, jag kan inte förstå där att det fortfarande är så. Fler och fler finrestauranger börjar ju ändå att tänka på det här. Men de flesta ställen man går ut och äter är ju, och definitivt de flesta fik i Uppsala, de serverar ju vanligt konventionellt kaffe liksom. För att för folk vet inte bättre. Eftersom det är samma överallt så de behöver ju inte anstränga sig mer. Nej, jag håller med till 100%. Jag tänkte att du ska få titta lite i spåkulan här. För under 2022 så har det varit mycket anaerobiska processer och experimentella processer. Hur tror du det kommer bli nu under 2023 som närmar sig med stormsteg? Jag träffade ganska rätt. Jag tror det var 2 år sedan jag fick svara på sådana där frågor och förutspå vad som skulle hända. Om det var 2020 eller 2021 där. Robert Kvock som har en kanal där, Fika-guide. Och då pratade jag om anaerobt, att det var det som skulle komma. Men det kommer bli mer av olika hybrider av olika fermentationer och att man liksom tillsätter saker i själva fermentationsskedet, liksom, frukter och dylikt. Men förutom det så tänker jag att det kommer bli mera kylda drycker, alltså mer fokus på isat kaffe, eftersom sommaren blir varmare i Sverige och norrstädes. Så att jag skulle tro det. Mer fokus på kallt kaffe. Inte cold brew, men andra alternativ. Tänker du då att vi pratar mer om en isad pour-over eller andra former utav iskaffe du tänker?
Ja, alltså jag vet inte, men Ice Pour-Overs är ju min favorit. Det slår ju det mesta. Alltså det är sådär, det är som en lemonad liksom. Man blir det är läskande till max. Så det är bara i med paraplyt och en liten lime-skiva eller någonting så är det klart liksom. Men jag tänker att nu senaste tiden här börjar det ju blanda i apelsin i kaffet. Jag har inte riktigt fastnat för just det, men vi har ju kört, vi har ju blandat espresso-drinkar. Alltså espresso tonic var ju en hit för några år sedan och det har väl fortsatt att sälja, men de senaste 2 åren så har vi faktiskt sålt mer av kaffedrinkar med espresso och olika läsksorter. Vi kör San Pellegrinos läsksorter, hela serien bara rakt av och blandat på samma vis. Och det har varit populärt. Jag tycker det är gott. Är det för okonventionellt? I don't care. Det är gott. Det läskar. Så mer sånt tror jag. Ja, men vad kul. Vilka är dina 3 bästa tips för att brygga en god kopp kaffe? Gör det inte för komplicerat. Alltså, du behöver ha bra råvaror, bra kaffe. Det är en grej. Du behöver ha bra vatten. Om du har dåligt vatten i stan, men prova och antingen så kan du köpa buteljerat vatten och testa och jämföra om det är skillnad. Eller testa att köpa något Brita-filter eller något från BVT eller dylikt så att du kan få renare vatten. Och så en bra kvarn. Det är de 3 viktigaste tycker jag. Sen kan du fasen hälla från vattenkokaren om du inte vill köpa en dyr kanna och hälla ifrån. Det kommer bli gott ändå. Men har du dåligt kaffe och dåligt vatten och en dålig kvarn, då kommer det inte bli perfekt. Men även där alltså, jag tror man inte ska komplicera saker så mycket, alltså oavsett. Att man ska göra liksom det som man tycker funkar för en själv väldigt mycket. Att det kanske är det bästa rådet. Ja, någonstans. Alltså, så återigen, om vi går tillbaka till att varje människas smakupplevelse är unik. Så tycker man att det smakar bra. Sen klart om man inte har kunskapen och säger så här, men hur ska jag göra för att bli bättre? Hur ska jag maximera liksom, resultatet hemma? Ja, men då tycker jag att man börjar med att se till att ha bra vatten. Och se till att antingen få det, om man nu liksom inte vill köpa en kvarn, för man kanske inte har råd eller man vet att det är trångt i köket eller vad som helst. Ja, men köp en påse. Hos oss brukar vi göra så här, man kan köpa en påse och så får man mala upp lite grann av den. Kanske inte 16-20 gram i stöten, men kanske halva påsen, säger 100 gram då. Och det klarar sig ändå några dagar. Så att, då kan man hem och labba. Och så jämför det med då, om man skulle mata på något enklare kvarn. Liksom. Men när det gäller recept och sådär, jag brygger ju mest V60. Och jag tycker inte att det blir för lite return. Alltså det ger inte tillräckligt mycket vinst av att hålla på och hälla för avancerat. Så att när jag häller en kvarts liters recept, då är det först en blom och sen häller jag resten ganska stadigt hela vägen upp. Och gör en liten swirl bara efter blom och efter 1 minut och 15 sekunder ungefär. Och det är det. Mer avancerat än så behöver man inte göra det, tycker jag. Nej, jag tänker att James Hoffmans den här optimala V60-guiden alltså den funkar väldigt bra i en kafésättning om man inte ska hålla på och brygga flera samtidigt, men den är ju väldigt enkel och bra att använda sig av, eller något liknande såklart. Ja, det är ju lite åt det hållet. Jag kommer inte ens ihåg exakt hur han gör, men swirlen har jag ju sett han göra, och istället för att köra med sked så tycker jag att swirlen funkar alldeles utmärkt. Men vad skulle jag säga, jag brygger aldrig fler än 2 pour-overs i stöten. Men det går alldeles utmärkt att göra. Man blommar den första och sen börjar man med nummer 2 vid 15 sekunder och sen går man över till den första och häller allt det. Och då är det lagom att hälla den andra. Tajmar man det perfekt så. Ja, det är ju det handlar om hela tiden. De flesta av oss minns ju när vi fick den här första koppen kaffe som var så här, aha, kan kaffe smaka så här? Eller wow, kanske. Så. Har du lust att dela med dig av din historia? Ja, alltså när jag skulle ta över den här verksamheten då i Saluhallen 2014, eller om det var 2013 i november-december någon gång kanske. Då sa jag då förra ägaren där att ja, men du ska lära dig någonting
mer än det jag har att säga så skickade jag det på kurs till Johan Nyström. Och de var ju fortfarande väldigt heta då när jag kom in i det här. Och deras kaffebar där på Söder var ju liksom, det var hippt. De hade fortfarande många bra baristor kvar. Nu vet jag inte riktigt hur läget är, men då var det liksom, det var crème de la crème. Så jag kom dit och träffade, vad sen heter han, Eskil tror jag. Och han höll en liten kaffeprovning där och berättade. Och det var ju jättemysigt. Och så fick vi smaka olika ursprung. Och det var ju Etiopien. Nu kommer jag faktiskt inte ihåg vad det var exakt för ursprung i Etiopien. Men det var ett bärtorkat etiopiskt i alla fall. Det var då det bara klickade. Yes. Så ska det smaka. Då började det. Ja, det är helt fantastiskt med de här wow-upplevelserna som man har. Alltså de kommer ju med lite jämna mellanrum. Det är det som är så häftigt också. Att det var inte alls för länge sedan när jag satt i min gamla kaffebar och blev serverad en kenyan som jag blev så här, nej men vänta nu. Jag satt och skulle jobba och sippade jag på kaffet. Jag bara, va? Ja. Så kom en sån här aha-upplevelse igen. Och den var helt oväntad. Men de är så häftiga. Ja, men det är ju det. Man vill ju få hjärnan att jobba lite grann. Det ska ju inte vara bara konstigt. Det ska vara gott, men det ska få hjärnan att behöva liksom processa lite grann vad det är man smakar på. Vad är det som händer i munnen? Ja, verkligen. Vilka inspirerar dig när du kommer till kaffe? Alltså jag vet inte om jag har så många inspiratörer. Alltså, James Hoffman är ju jättekul. Alltså. Det är väl egentligen bara han som jag följer. Sen ibland kollar man väl på en enstaka video från andra kaffegurus. Men han har ju liksom den här kombinationen av humor och kunnande och han är lite lagom laid back. Liksom. Det gillar jag. Men annars är det ju, alltså jag har ju lärt mig det mesta själv. När det gäller latteart och den biten så har man ju bara suttit och kollat på YouTube-videos, inte någon särskild som man har följt eller så. Så att jag vet inte om jag har någon sådär mer än honom egentligen som jag reflekterat över. Så jag är liksom ingen fanboy heller så. Jag tycker inte att det ligger inte för mig. Hur ser framtiden ut för dig, Anders? Framtiden, alltså jag har varit lite småseg på sistone. Och man reflekterar över sitt liv och hur man ska göra. Som sagt, 1 års utbrändhet och därefter har jag väl inte riktigt kommit tillbaka. Så att i sina mörkaste stunder så funderar jag på liksom, vad ska nästa steg i livet bli. Och sen i nästa ögonblick så känns det skitkul och man är pepp och kommer med nya idéer. Så att det liksom pendlar hela tiden. Men det som jag tänker att jag vill ska hända, om jag nu ska fortsätta driva kaffebar i några år till eller ännu längre, så är det att jag ska kunna göra lite gig liksom, utanför kaffebaren. Jag skaffade ju en extra maskin för att kunna åka ut på event och så, stå och prata på mässor eller konferenser. Jag fick en förfrågan här i Uppsala om att gigga på en institution vid en konferens. Och då slog jag till och köpte en begagnad maskin från Nordic. Nu står det still här. Hjälp mig, Fredrik. Nordic Coffee Tools. Coffee Tools, så heter de. Nordic Coffee Tools. Men så jag köpte en av dem och gjorde det där gigget och det var jättekul och det var uppskattat. Faktiskt så sent som häromdagen så kom han som var, jag vet inte vad han för titel, intendent kanske där på institutionen där. Och en annan som jag tror var har också någon viktig post på institutionen som kom in i kaffebaren och pratade om det här gigget och tyckte att det var så roligt att det måste vi absolut göra igen. Det var inte de som hade hyrt in mig, men de råkade vara där och tyckte att det var så givande. Så att, mer sånt hoppas jag på. Ja, det är alltid kul när man får vara utanför sin vardagsmiljö och hålla på med kaffe, tänker jag. Men nu ska jag göra det lite svårt för dig kanske. Jag brukar fråga att ponera att du bara får välja ett kaffe som du ska dricka varje dag i resten av ditt liv. Vilket kaffe skulle det vara? Oj. Ja. Det skulle kunna vara det här.
Men det är från Colombia och inte Etiopien. Så nu blir det svårt. Men bärtorkat Guji är väl en lågoddsare. Men jag är ju svag för juiciga kenyanska kaffen också. Och som sagt, när det gäller Latinamerika så är det väl framförallt de här nya kaffena från Colombia som inte smakar sådana här klassiska colombianska tvättar utan som är lite mera bäriga och funky. Det är kul. Men säger du. Det måste ju bli Guji. Etiopien. Inget dåligt shout. Jag tycker Colombia kommer allt mer och mer som specialkaffeland. Det är så mycket kaffe som produceras där. Det är ju likadant i Brasilien. Det produceras så extremt mycket kaffe så det kan vara lite svårt att hitta de här guldkornen för oss riktiga gourmander, tänker jag. Ja, Brasilien är ju sällan jag smakar någonting som ligger i topp sådär. Det händer ju att jag får smaka väldigt gott kaffe därifrån också, men det är någonting som inte riktigt klaffar för att det ska hamna i översta facket för mig. Och när det ligger nästan i översta facket, då är det ju ganska långt från typiskt brasiliansk kaffe. Ja, det blir ju lätt så. Hur kommer man i kontakt med dig om man vill prata kaffe, musik eller bara tjabba lite? Ja, alltså om man söker på Arrhenius & Company, kommer till vår hemsida. Vi har en webbshop som är nästan helt vilande. Jag startade webbshoppen egentligen mest bara för att det kom en pandemi där. Jag gillar inte handla online alls. Men om man nu tycker så här, men fasen, du verkar ha roligt utbud och så vill man handla, så går det att göra det. Man kan mejla på anders@arrheniuscompany.com eller ringa. Jag är inte särskilt hemlig av mig. Jag vill kanske inte bli uppringd mitt i natten, det ska väl tilläggas. Men om man tänker bete sig som en civiliserad människa så är det bara att höra av sig. Så jag pratar gärna kaffe. Eller musik. Vi har faktiskt musik på Spotify som vi släppte här, jag och några vänner. Efter väldigt många år. Så det har varit en hobby hela livet. Kaffet kom senare. Vad roligt. Vad kör du för typ av musik? Jag spelar ju klaviatur, piano. Jag kan spela lite gitarr, hjälpligt, sjunger. Men genremässigt så är jag lika vag som jag var kring snabba frågorna. Jag gillar allt möjligt. Jag kan tycka att det är roligt att bara skapa. Så att det kan vara techno, det kan vara klassiskt, det kan vara pop, jazz, ballader, big band, episk filmmusik. Jag är på riktigt bred när det gäller musik. Jag är inte jätteförtjust i dansband och jag gillar inte growl eller death metal. Men jag tycker att nästan alla genrer kan göras bra eller dåligt. Ja, jag håller med dig. Jag tänker så här, vi stoppar så mycket länkar vi bara kan, hur man kommer i kontakt med dig. Även din Spotify där med dina kompisar här nere i beskrivningen. Så kan ni få kontakt med Anders precis hur ni vill. Jag tänker lite Instagram, Arrhenius & Company. Eller Arrhenius Company är det ju bara, va? Ja, på nätet så är det Arrhenius Company. Både på Instagram och Facebook och arrheniuscompany.com hemsidan. Ja, så vi stoppar lite länkar här nere. Men jättekul, Anders, att du tog dig tid att dricka lite kaffe med mig ikväll och prata om din kafferesa. Ja, det var jättekul när vi äntligen lyckades få till tekniken här. Ja, precis. Vi får väl berätta det att vi satt här igår och försökte få kontakt med varandra redan för att testa, och det funkade inte alls. Så vi hade nästan gett upp för att spela in det här just i det här formatet. Ja, jag hade givit upp, men så ringde jag min släkting som är lite vass eller han är vass på teknik. Och jag är inte det, helt enkelt. Det är bara att erkänna. Jag har haft datorer sedan jag var 6 år gammal. Jag kan så lite om det. Men han bara, du vet, på några minuter hade han bara sagt, gör så här. Jag gick in och tittade och sen så provade jag igen. Och det var idag nu då, för att jag hade ju givit upp. Men jag tänkte så vi skulle ju träffas idag och köta vid 7:30 på kvällen. Och sagt och gjort, jag kvart innan så hade jag fått det att funka ungefär. Så. Ja, det är jag väldigt glad över, för att det har varit väldigt inspirerande att prata kaffe med dig, Anders.
Ja, men detsamma. Detsamma. Tack. Vi har alltså pratat med Anders Arrhenius som äger Arrhenius & Company som är en kaffebar i Uppsala. Och precis som vanligt så gör en tumme upp om du gillar det här. Prenumerera på kanalen och dela den med dina kompisar, så kommer jag se till att det kommer mycket mer bra content här under hösten. Tack så jättemycket Anders och tack till er där hemma som har tittat. Hej! Tack själv. Hej då!